Jättevälkomna till Bern Arena och SHL-premiären mellan Örebro och Modo. Röda mattan utrullad, det väntas en hel inramning. Vi minns från i fjol att det var bra tryck i den här arenan. Vidare till Greg Squires. Mostonen fanns med som ett alternativ. Den hotar sig till Mostonen och 1-0 för Örebro som får en drömstart. Joel Mostonen en 53 sekunders spel. Han gör det där bra. Petrosjalek och det är 2-0. Jakob Petrosjalek har presenterat sig. Heska hittar Byron Richie. Ja, det är bra och det är mål. Det är reducerat genom Viktor Olofsson. Här får Modo utdelning och så viktigt för deras del direkt efter timeouten. Och vi har 3 mål. Och vi har bara spelat lite mer än 3 minuter. Här Kalle Olsson har Lehtonen med sig. Och Lehtonen! Och Reideborn var snabbt över. Lehtonen igen. Samarbete med Olsson. Ville Vitaloma. Nytt läge för Örebro. Motin. Och Lehtonen får fast pucken på bladet. Odacek. Mostonen till Hellström. Högpress ifrån Örebro. Weinstock vinner puck och spelar! Anders Eriksson för 3-1. Kalle Olsson har Heska emot sig. Motin. Har det mål? 4-1. Plus 10 för Hellström för tackling mot huvudet. Jag tycker vi gör en jättebra match. Alla kommer till jobbet idag och får långa anfall på dem och får fast dem i egen zon. Så att, vi gör en jättebra match tycker jag. Det här var ju den första hemmapremiären i SHL för er del. Hur var det att kliva in till den här matchen? Det är fantastiskt. Varje match här inne är ju helt otrolig och fansen gör verkligen sitt bästa för att hjälpa oss.